heart grew just to die. And now your damaged goods, damage should have never been. Thought you were bulletproof, look at you, what happened? Did she hurt you? Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag är inne på min andra vecka i frivillig karantän, så jag har precis haft morgonmöte med RedGetComms där vi alla sitter hemma och alla jobbar hemifrån. Det är ju det de säger, eller uppmanar alla till att göra, att kan ni jobba hemifrån så gör det. Och herregud, det kan vi göra, så självklart gör vi det vi kan. Så vi sitter hemifrån och jobbar, har precis haft ett morgonmöte. Jag har snart druckit upp mitt glas med citronvatten. Tänkte nu laga något att käka till frukost. Och jag tänkte att att det här kanske kommer att bli en what I eat in a day i karantän. Jag tänker att antingen blir det banangröt eller riskakor med jordnötssmör och banan. Jag har ju en dag i veckan som är avsatt för att jag ska plugga och skriva på min hemtenta som ska vara inne väldigt snart och den är långt ifrån klar. Jag är väldigt omotiverad just nu och tycker på riktigt att allt det här känns riktigt jävla skit. Ett, så fick jag igår veta att alla nattklubbar stänger, vilket innebär att jag har inte längre något helgjobb att gå till. Så att där försvinner min enda inkomstkälla som jag har just nu. Samt att det är sjukt mycket i skolan, det är mycket som händer på praktiken och jag känner ju såklart att jag vill ge hjärnet på praktiken även fast jag jobbar lite i motvind så att säga. Om jag ska vara helt ärlig, den här tentan, det känns bara så här. Alltså jag är så omotiverad att sitta och skriva på den när jag vet att jag kommer att ta examen till ett kaos. Alltså jag vet att det inte är lika stort det här i andra städer i Sverige, men Stockholm blöder alltså. Alla restauranger stänger, alla klubbar, företag går i konkurs. Jag har flera vänner som har blivit av med jobbet. Det här ser inte bra ut hörni. Och det jag skulle komma till är att jag kommer alltså ta examen i det här samhället där mest troligt ingen kommer att anställa någon på grund av ekonomin. Så att jag är fruktansvärt omotiverad just nu och jag kände bara att jag ville berätta det för att ni kommer nog se ganska klart och tydligt i den här videon att jag inte är samma tjej med massa energi och superduper glad. Men det är så här, det är toppar och dalar hörni och det är bara att rida ut den här stormen och förhoppningsvis kommer vi tillbaka starkare än någonsin. Nu har jag pratat alldeles för länge, ni bryr er säkert inte ett dugg om det här, men det är ett viktigt ämne och jag tänkte att ni ska få se att det är inte alltid toppen. Men nu lagar vi nog frukost hörni. Nej men alltså, så himla gott. Det ser kanske inte mycket ut för världen men wow you guys.
Det behöver liksom inte vara svårare än så. Och gröt är ju typ det finaste vi har. Det här är viktigt, hörni. Ni som vet, ni vet. Så måste man göra en liten story, hörni. När man rör om den här härliga gröten. Superbra. Är ni med mig nu? Nu smakar vi. Alltså förlåt. Nej men nej men nej men alltså. Alltså den här kombinationen. Jag tror inte ni fattar. Gröten blir ju till att börja med naturligt sötad i och med det att man har mosad banan i. Och sen att toppa med ännu mer sött, det vill säga banan. Jag tog lite av min bara bärsylt. Och jordnötssmör, alltså jag måste typ filma. Nej men ser ni. Trots att jag bara sitter hemma och jobbar så kommer jag behöva sminka mig idag. Jag ska spela in en video. Som jag ska skicka iväg till en grej. Och det här är något superkul som jag inte kan säga någonting om. Men ni kommer få se när och om det blir aktuellt. Hello. Hello. Hi. Hur är läget? Men det är bra. Jag håller på att käka lite frukost här. Jag skrev på Facebook. Alltså jag skriver ju så många ställen för det. Ja men alltså du måste sluta med det. Det stressar skiten ur mig. Vilken kanal preferar du? Jag preferar det här, att du ringer eller att du messar. Det kör vi allt via det. Ja, sådär, ni hörde att Viktor ringde där mitt i alltihop. Välj en kanal, gubbe. Men nu kom vi fram till att sms is the right way to go. Hallå, gumman. Hallå, gumman. Hej. Nu börjar solen komma fram. Gumman, nu händer det. Nu händer det grejer. Precis, du vaknat, eller? Eller? Nej, men alltså jag är så på. Tar du bilen hit, eller? Ja. Men ska vi säga att du försöker vara här till typ, ja men någon gång mellan 11:30 och 12:00 där, eller? Ja, men det blir perfekt. Mm. Bra, du ses snart. Det gör vi, gumman. Hej då. Ja, jag ska träffa Felicia på en lunchpromenad. Finito. Great job, girl. Folk som säger att de inte gillar gröt. Men testa. Typ söta det lite. Man kan söta med agavesirap. Jag brukar, om ni har proteinpulver. Det brukar jag vanligtvis göra också. Men jag tänker att det är säkert många som inte har proteinpulver hemma. Så jag vill ändå göra någonting som så här, ja men det kan typ alla göra. Men proteinpulver är så gott att lägga ner i gröten och den gör det superkrämig. Toppa med jordnötssmör, bär, nötter, sylt, banan. Vad som helst, vad ni än har hemma liksom. Ni kan ta vilken frukt som helst. I det här, det blir sött från bananen. Det blir salt från jordnötssmöret. Och sen så brukar jag försöka ha på lite crunch. Antingen nötter eller goji bär eller någonting sånt. Jag tycker det är så gott. Så att har ni inte testat att mixa liksom och göra det till en god och härlig gröttallrik, så gör det. Alltså det är så gott och ni håller er mätt jättelänge. Och det är superhälsosamt. Så go ahead you guys. Nu måste jag verkligen jobba vidare här. Vi ses vid lunch. Okej, hörni. Jag kände att jag behövde ett litet snacks innan min lunchpromenad. Som jag ska ta nu med min kära vän Felicia. Så jag har gjort mitt favoritsnacks. Det här brukar jag också äta till frukost ibland. Men då brukar jag ta typ 2 eller 3 stycken. Men alltså. Rena rama. Och herregud hur mitt hår ser ut. Rena rama drömmen. En Friggs riskaka. Med banan, jordnötssmör och kanel. Alltså ni, ja ni hör ju liksom. Det här är inte...
någonting nytt, men satana vad gott det här är. Bästa snackset. Nu ska jag äta upp den här. Och sen ska jag möta Felicia som sagt på en promenad. Och just det, jag har tagit på mig lite smink nu också, så att jag ska kunna göra den här videon som jag pratade om, som inte ni får veta vad det är. Jag älskar att ha hemligheter. Det är det bästa jag vet. Okej, vi har hört. Skönt, Valle, har du bajsat nu? Ja, det har du. Skönt. Nu kan vi gå lite till. Då har jag kommit tillbaka från min härliga promenad med Felicia. Hon hade med sig sin hund Valle, som tydligen spydde på min matta, sa hon. Jag måste kolla hur det ser ut. Ja, jag ser ingenting, men vi kan ju kika på det sen. Det vart en kortare runda än vanligt för att jag skulle ha ett telefonmöte eller ett online-möte klockan 1, så jag var tvungen att springa tillbaka. Jag är ju en av de människorna som mår så himla dåligt när jag inte liksom är stuckt till mina gamla rutiner och när inte jag får träna och så vidare och så vidare. Så att det här är ju verkligen ett mardrömscenario för mig att sitta hemma på det här viset, ensam dessutom. Alltså, jag behöver socialt umgänge för att funka. Så jag börjar typ känna så här: jag måste hänga med mina vänner och jag måste vara runt omkring människor. Det är då jag är liksom som bäst, höll jag på att säga. Jag håller på att bli riktigt jävla deprimerad av att bara sitta hemma och att inte kunna träna. Jag är less på varenda promenadstråk som finns här i närheten. Djurgården, oh, alltså jag kan inte ta ett enda djurgårdsvarv till. Jag håller fan på att bli tokig, alltså. Nej, så att, alltså jag mår i de här tiderna inte så bra som jag hade hoppats. Så jag märker det också när jag sitter och kollar på materialet som jag spelat in. Att det är ju inte samma gamla glada Malin. Som, nej, Stockholm är så öde nu så att det är ett skämt, alltså. Men det är bra att folk tar det seriöst och stannar inne. Men ja, jag undrar vart det här kommer leda någonstans. Och jag kommer mest troligt åka till Härnösand, för jag mår riktigt dåligt av att bara sitta inne. Även om man träffar kompisar på luncherna och tar en lunchpromenad, så är det så här, alltså jag behöver kramar, jag behöver närhet, bara socialt umgänge. Men nu vart det lite för mycket deep talk här. Jag tänkte i alla fall ställa mig i köket och fixa ihop lite härlig lunch. Det jag hade tänkt att laga till lunch är scrambled tofu, som är något av det enklaste man kan göra. Så har ni dåligt med tid, lite inspiration, vill ni käka veganskt, så är det här ett superbra substitut till äggröra. Alltså det blir så himla gott, bara man använder rätt kryddor. Så att, häng med till köket nu hörni, så drar vi ihop någon härlig liten lunch tillsammans. Men alltså, voila! Hur drömmigt. Alltså ni måste testa det här. Jag säger inte att det smakar som ägg, men det vill jag ju inte att det ska göra heller. Jag har fan blivit helt beroende av tofu. Säger man tofu eller säger man tofu? Den norrländska Malin skulle säga tofu. Jag har precis ätit tofu. Men jag tror att det är tofu. Det är så kul att jag har verkligen så här perioder i mitt liv. Då craver jag sött hela tiden, då kan jag äta typ smoothie bowls till frukost, lunch, middag. Men nu är jag inne i en savory period. Men till frukost då måste jag som regel alltid ha någonting sött. That's my thing. Vad gillar ni för någonting till frukost? Ni kan väl kommentera här nedan. Ja hörni, ska jag åka hem till Härnösand eller inte? Vad tycker ni?
På tal om Härnösand, jag måste visa min lilla syster Nora. Hon är typ den finaste människan som finns på denna jord. Kolla våran samtals. Oj, det var inte bra, men du kan skriva till mig om du är ledsen. Älskar dig så mycket, tre hjärtan. Alltså mitt hjärta blöder. Jag älskar dig också så mycket, Nora, min fantastiska syster. Okej, låt oss gå och hämta ut ett paket nu, hörni. Tack så mycket. Hejdå. Sådär. Det var från Gina TK. Det är ju en av mina samarbetspartners. Nu blir det middag, hörni. Häng med. The last finish, hörni. Nej men alltså, ser ni det här? Ramla inte nu för guds skull. Jag kommer faktiskt behöva lämna er. Jag hade ju tänkt egentligen att jag skulle baka också. Men jag tänker att jag får göra det i en annan video, för att jag får ju för Bövelen besök om 40 minuter. För klockan är 20:06 och han kommer klockan 7. Det här är säkert jättedumt av mig. Jag vet att jag har suttit och pratat om det här tidigare nu. Att man helst inte ska liksom hänga med folk och liksom sitta nära någon och så vidare. Men jag behöver sällskap. Och så därför har jag bjudit hit någon. Och vi kom fram till att det inte var någon bra idé heller att mötas någonstans, i och med att man inte ska vistas i sån miljö. Men jag tänker så här, paraden som ligger här nere, det brukar inte vara så mycket folk där vid den här tiden. Och så länge det liksom inte är en full, alltså det kommer vara tomt oavsett. Och då tänker jag så här, support your locals typ. Alltså hörni, förlåt, men hur kan jag vara singel? Alltså jag är grym på att baka. Jag lagar sinnesgod mat. Jag är fett rolig. Och bidrar med väldigt mycket i folks liv. Så jag blir så här, come on guys, come get me. Okej hörni. Fokus! Hörni, nu pratar jag med mat i mun här, men jag är så stressad. Tack för att ni har tittat. Jag hoppas att det var kul och att ni tog er igenom hela videon, trots att jag kanske inte har varit så glad och positiv som jag brukar. Men återigen, alla har sina dippar. Jag har min dipp nu och jag kommer ta ur muren här, det är jag helt säker på. Så tack för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera, då får ni upp min, då får ni notiser också när jag har lagt upp någonting. Eller ni kan ställa in det, så att ni inte missar något. Och likea, gör allt som man kan göra. För att utan er support så är det faktiskt inte jättekul att hålla på med det här.
Så att det är så här, visst att jag gör det dels för min skull, men också för att, alltså ni som skriver till mig, alltså jag blir så himla glad när ni kommer med positiv. Och nu när inte jag har lagt upp på länge, alla, då skriver folk och liksom, hallå, när kommer nästa vlogg? Och det gör mig ju glad. Men om inte ni supportar mig och likar och kommenterar och liksom delar och allt vad ni gör, då blir det inte lika kul. Så fortsätt med det, det gör mig så glad. Puss hörni, tack!